Jag älskar dig. Jag är glad. Jag älskar dig. Jag är glad. En röst. Det är med den vi säger jag älskar dig. Jag är ledsen. Jag är glad. En röst kan vara kraftfull, mörk eller ljus. Men ändå upplever många att de inte blir hörda. Nu ska vi göra något åt det. Hur kan du prata, röra dig så att just du får det du vill ha sagt? Till att börja med, ärlighet. Kan inte vi göra något lugnt idag? Som vadå? Alltså typ kolla bio. Uppriktighet är något som verkligen berör. Var dig själv. Saker du vill ha sagt. Kan vara bra att tro på också. Ja. Då kan du lättare övertyga människor. Kan inte vi kolla, alltså har ni hört talas om den nya filmen? Jag är Ingrid typ. Ja. Den är typ så här baserad på riktiga händelser. Den verkar skit. Nej, men kom igen, vi kollar på den. Den är asbra, jag har sett trailer, jag lovar dig. Den är sjukt bra. Vi har alla med oss en verktygslåda som vi kan hitta massa spännande saker i. För med din röst kan du göra saker du kanske inte ens visste att du kunde. Kom igen! Rösten kan man använda på många olika sätt. Ett trick man kan göra med den är att om du till exempel pratar med en mörkare röst så får du mer auktoritet. Nu kollar vi på Ingrid Bergman. En film baserad på riktiga händelser av hennes liv kan bli riktigt bra. Hon varit belönad med Oscar 3 gånger. Och jag tycker vi ska kolla på den. Vi kan även ha olika rytm med rösten. Pratar du entonigt är det inte så jättekul att lyssna på. Men använder du dig av konstpauser och lägger betoning på orden blir det plötsligt mycket mer intressant. Kom igen. Bond, hallå. Jag har bara hört och läst de positiva saker om filmen. Hon var tydligen en grym mamma och hade värsta sättet att se på karriären. Och gissa vad? Det är alltså inget fel med lite tystnad ibland. Så slipper du också onödiga ord som... Vad säger du? Tempo är något vi människor också använder oss av när vi pratar. Du kan tala jättesnabbt och folk blir trötta av att lyssna på dig. Alltså på riktigt, måste vi stå här och argumentera dagen runt? Alltså hela dagen kan gå, men vi har inte hunnit att se filmen. Kom igen, vi måste bestämma oss någon gång. Eller så kan du prata tystare. Alltså på riktigt, om vi kollar på den. Så efteråt kan vi typ ta en fika och bara liksom slappna av. Rösten är alltså ett väldigt bra verktyg för att övertyga och få det man vill få sagt. Du behöver bara lära dig hur du ska använda den. Ni kommer inte ångra er. Jag är sjukt bra val att ni har gjort, jag lovar dig. Är du redo?